överdomare i internationella förbundet, men det kan också vara någon kanadensisk potentat. Man vänder andra sidan till Thomas Sten som pratar med NHL-linjemannen Gauthier. Jag anser det vara bra. Ja, mycket bra. Det här blir ju en väldigt lång match med lite ishockey. Att det är tydligt vad som står på tavlan, det går inte att diskutera. Och där stod faktiskt plötsligt inte Thomas Sandström. Utan... Ja, men om man bara fick matchstraff så sätter de ju inte upp dem. Nej, men det blir... siren står kvar. Får vi se om de tar ut Thomas D. Ännu ingen tendens på det. Nej. Thomas Sten sitter kvar. Sandström. Sandström, Thomas Sandström sitter kvar. Sten i och för sig också, men är på andra sidan i utvisningsbåset. Ja. Ja, ja. Det hjälper inte svenskarna, även om Sandström kommer tillbaka in i matchen. Det är finländskt över den här matchen och de är väl förtjänta av den här segern. De har spelat väldigt förståndigt, framförallt kanske Uffe på egen planhalva. Första möjligheten är Selene. Har Skriko att spela, men Lidström förtjänstfullt täcker upp. Blir han proffs, tror du, stannar han kvar här i Detroit? Ja, det tror jag. Vad jag förstår så har han fullföljt sina åtaganden i Västerås. Och då är det bara en tidsfråga innan Västerås och Detroit kommer överens. Mm. Jag tycker Niklas definitivt ska stanna här. Ja, han har ju sagt upp sitt kontrakt i tid som reglerna föreskriver. Och att det sen har blivit något fel på vägen. Här ser ni Sundin hur han sitter och vilar sig efter turen in i mål. Garpenlöv, Sandström. Det är märkligt, han tog ju verkligen en nacksving på Sirén. Kan bli utvisad två gånger på matchstraff. Här är Garpenlöv. Karl Johansson, bra skott. Fint styrningsförsök av Sandström, han dök fram. Tickanen och protokollet är där jag... Ja, det var märkligt. Kan han ha tagit fel på Sten och Sandström? Jag sitter i Esatikkanen och tänker på Bollnäs som han spenderar somrarna i. Ja, där han tänker tillbringa i buskarna hela efter sin vinst här över Sverige. Det är bra chanser, men om man sex får mot tre, ingen idé då? Nej, det kanske blir lite för många spelare framme. Ja, du menar det? Du tror inte att det skulle vara en fördel med sex? Chansen att svenskarna kan täcka upp ändå finländarnas tre utespelare med sex man. Nackdelen är om man tar ut målvakten är att det blir ju ingen icing. Nej. Om finnarna skjuter ut pucken nu. Nej. Så de kan chansa hela tiden på att slå in den i öppet mål. Men jag tror att man får hoppas att man kan göra någonting med 5-3. Riddervall åker ut. Och sätter sig. Sverige chansar med sex utespelare. Det är Rundqvist, det är Sundin. Det är Börje Salmi, det är Lidström, det är Näslund och det är Sandström. Där har ni sex svenska utespelare mot Rautanen, mot Nominen och mot Christian Rutto. Nu är den här teckningen oerhört viktig. Ja. Thomas har inte vunnit någon idag. Se om man kan klara av den här nu. Nej, jo. Sundin, Näslund, pointman så kallad. Där borta är Lidström beredd att skjuta. Det gör han inte. Näslund är ju ingen skytt, varför står han där? Men han är bra spelare. Sundin, Näslund, Lidström, pang, mål! Tack och lov för det då. Och nu börjar de tänka. Men jag tror inte, vi hoppas fortfarande, 2.54 kvar. Men det kan inte gå igen. Det kan inte gå igen. Varför inte? Nu har man 1.45 kvar. I spel... 5 mot 4, ja. Och så har jag 17.06. Niklas Lidström. Ja. Titta. Ett bra skott han får på. Niklas, och det är skönt i alla fall att vi slipper den förhatliga nollan. Niklas Lidström i mål. Vi lyckades med onda Ketterer. Näslund assist. Spel 6 mot 3. Och det är målvakt igen i det svenska laget. Det är alltså så att nu ska Sverige först få kontroll på pucken innan Riddervall åker ut. Det är 1.45 kvar på utvisningen och Salming är ytterforward. Han sparkar in pucken faktiskt. Nu sticker Riddervall igen. Och där kommer Sandström in. Och nu är det tomt i det svenska målet alltså. Lidström
Det är stolpen faktiskt. Vill ha Börje Salming framför målet nu. Och skymma. Mycket folk. Det är Lidström igen. Och det är Ketterer. Nu får Näslund jobba. Där är han. Där är Sandström. Och där är Sundin. Och det är en urzon. 2:20 kvar. Ut med urzonen pojkar. Där är de det. Det är fyra finländare alltså mot sex utspelande svenskar. Näslund. Där är Sandström. En minut kvar på utvisningen. Nominen. Och så framför målet står Sundin. Och där är Salming. Och så kan den där studsa. Och den studsar ner mot mållinjen bara men inte in. 45 sekunder kvar nu på utvisningen. 1:54 av matchen. Rundqvist. Det är i alla fall roligt när det blir så här att det blir lite spänning. Sundin. Och så är det offside och så svenskarna tar det lite försiktigt. Och så är det bara 30 sekunder nu på utvisningen. Sundin. Rotto är där med. Där är Näslund. Lidström. Näslund. 1:30 kvar av matchen. 20 på utvisningen. Lidström. Skynda på nu. Micke Andersson som jagar mot Eloranta. Och så ut. Över sargen, över plexiglas. 10 sekunder kvar på utvisningen. Nu får nedsläpp. Alla lämnar kassen förstås igen. Nu är det nedsläpp i anfallszon. Vi tar in Samuelsson, Kjell. Sundin, Näslund. Kalle Johansson, Rundqvist och Sandström. Ska vi tro att Mats Sundin blir Sveriges bästa spelare idag? Ja, jag tycker att det är han som ska ha det. Möjligen Börje Salming, men jag har sagt hela tiden Sundin, jag får stå fast vid det. Jag håller ju på Rotko också. Med hård kamp med Ketterer. Rundqvist. Ner med klubban och bit ihop. Och hopp, och sen är bakåt. Ja, men inte så där bakåt. Jo, det gick vägen den där. Är det Sundin mot Nominen och så är det... Lite slagsmål på en gång också. Och 1:10 kvar. En sekund kvar på utvisningen av Lomme. Och chans för Sandström, men det går ju för långsamt. För en par sekunder låg pucken i läge för Thomas Sandström. Och där går pucken utanför. 58 sekunder kvar. Sundin och Samuelsson och Näslund. 50 sekunder kvar nu. Sandström hakas, hinner inte komma loss från två finländare. Rundqvist. Så gäller att få pucken bak till skottläge för backarna kanske. 37 sekunder kvar. 35 när den där avblåsningen kommer. Finländarna bara låser förstås. Den här matchen började för 3 timmar sedan. Inte riktigt, för det var lite preludier för också, men 2:45 och det är helt och hållet beroende på alltså att det har varit så mycket diskussioner vid diverse utvisningar. Det är ofattbart att Thomas Sandström fortfarande får spela den här matchen. Ja, där är han. Kanske hade varit bättre om någon annan hade stått där. Nej då, Thomas är en fin spelare men han har inte haft lyckan med sig riktigt ännu. Mot Sovjet hade han det. 35 sekunder att vi vinkar på. 3-1 för finländarna. Så är det utan målvakt. Är det Lomme mot Näslund. Näslund är hakad. Ingen utvisning förstås. Så är chanspassning till Kalle Johansson. Näslund. Och så är det en mycket bra chans för Kurri att sätta, eller Tikkanen att sätta pucken i öppet mål. Eller blir Rotto förundrat? Nej, det blir Tikkanen som missar. Jaha, aja. Det är bara 15 sekunder kvar när, när avblåsningen kommer. Varför gjorde de inte mål, tror du? Det undrar Tikkanen också. Osjälviskt spel av flera av de finska spelarna. Det var ingen som... Du sätter den istället för jag. Ja, jag har försökt tidigare. Men det är lätt att skratta i båset nu åt den där situationen. Vi hade det så 3-2, vilket inte var omöjligt när skottet som Sverige hade utsidan av stolpen förut. Då hade det nog varit lite bistrare. Vi får alltså titta framåt 2 dagar i tiden. Sverige måste nu besegra Tjeckoslovakien samtidigt som andra resultat ska gå Sveriges väg. Tjeckoslovakien och Sovjet ska helst förlora ikväll.
Sovjet som spelar mot USA och Kanada som ska spela mot Tjeckoslovakien. Sker så finns det trots allt chansen, och det finns ännu fler chanser i och för sig. Sovjet kan ju förlora mot Kanada, men jag har en känsla av att kanadensarna kan hjälpa till och ta Sovjet till slutspel om det behövs. Här är det slut. Grattis säger vi till Finland. Ni är väl värda att vinna den här matchen med 3-1. Det är glada finska killar här. Kanada Cup direkt på TV3 presenterades av Q8 och Pripps Blå. Ska vi säga att Finland har spelat en nästintill 100% taktiskt bra? Ja, det har man gjort, och man har utnyttjat de chanserna som man har haft. Sverige vinner skottstatistiken här med 31-14, och det tycker inte jag speglar matchen. Nej. Utan det är just hur man har tagit tillvara på chanserna som de båda lagen har skapat, och det har faktiskt finnarna gjort på ett förnämligt sätt. Sverige vann skottstatistiken med 12-6, 8-4 och 11-4, vilket gör 31-14. Men alltså, finländarna vinner första perioden med 2-0, den andra med 1-0, och så går i Sverige då 1-0 i den sista perioden. Här ser ni de som ska dela ut priserna i de... till de bästa mannen i respektive lag. I svenska laget Mats Sundin. Ja, det tycker jag också är riktigt. Han var den som verkligen försökte mest. Men någon mål blev det inte idag, Mats. I finländska laget då. Christian Rutto har vi satt en krona på. Ja, nummer 21, Christian Rutto. Och idag har du inte som tidigare i många matcher varit ful i närkampen, utan idag har du spelat ishockey på ett förtjänstfullt sätt. Och passningarna till de två första målen avgjorde mycket i den här matchen. Jo, han var ju inte bra, men det är ju alltid så. Han var ju lika dålig åt finska laget som åt det svenska. Så som resultatet blev så kan man inte skylla på domaren, men däremot så var han ju under all kritik. Men det var ju lika för båda lagarna. Mm. Vad ska vi skylla på då? Ja, vi behöver inte skylla på något speciellt. Ja. Ska vi droppa den en gång? Ja, man ska ära finnarna för att de spelar bra hockey. Och jag förstår inte varför man har en sån här stor turnering. Man hade alltså en rysk huvuddomare, en tjeckisk linjeman och en amerikan. Då. Varför inte ha tre av samma språk? Då ska vi tillbaka till rinken igen i Maple Leaf Gardens. Där som vanlig Thea Gullö står klar med en rapport. Välkomna hit till rinken där jag står tillsammans med Conny Evensson. Och Conny, ska vi börja med att gratulera finnarna? Ja, det tycker jag. Vi har ju dragit det längsta strået de flesta gånger emot dem. Och, vi spelar så dåligt idag så att de är helt värda att vinna. De hade en större aggressivitet än vi från första start, och vi kunde inte komma in i matchen. Varför gick det aldrig att riktigt komma in här? Mot Kanada blev det knockout i början, men här kom vi aldrig in i det. Varför det? Jag får väl försöka. Vi ska naturligtvis försöka analysera det här, va? Men det är ju jag som är ytterst ansvarig, och jag tycker att jag borde ha bättre tändning hos killarna än jag hade idag. Jag har inget svar så här direkt efteråt. Jag är mycket besviken. Tar du på dig mycket av det här själv personligen, tycker ja, du? Ja, det gör jag. Det gör jag. Kan vi ladda om nu mot tjeckerna? För det finns ju en liten chans att vi går vidare. Ja, vi får väl avvakta matcherna ikväll först så att vi får vi tända om. Jag hoppas att vi har en chans till så att vi får visa. Jag tycker det är så otroligt tråkigt eftersom det här laget och gänget har haft så har en väldigt fin harmoni, och vi har sett ut att bli bättre och bättre. Men på något sätt så har de här törnarna på vägen satt sina spår, och det var många här ute som inte ville ha pucken idag, och då är det lite farligt. Så att det är det jag är mest besviken på. Okej, tack så mycket Conny. Tack så mycket. Lycka till nu. Tack. Så Conny Evensson, som vi har sett i segerns sötma, som en fantastisk kille, och han är fin när han förlorar också. Ja, nu så är vi klara här, men vi kommer snart tillbaka. Så gå inte bort. 3, Sovjet, USA. Da er det Sverige-Tjekkoslovakia direkte her på TV3. Vi starter sendingen klokka.
Nederst alltså Sovjet, Tjeckoslovakia och Sverige. För nu har Sverige chans att gå till semifinal mot Kanada på torsdag. Trots förlusten mot Finland är vi alltså med fortfarande. Och kontrollerar fortfarande vårt öde i Kanada Cup. Ja, det är klart att det kändes härligt när man vet att man har ett egna händer. Men besvikelsen över förlusten mot Finland, den satt väldigt djupt. Men nu har vi pratat ut killarna och vi, Kurt och jag här. Och jag tror att vi ska kunna, eller tror jag, jag vet att de kan spela mycket, mycket bättre än vi gjorde igår. Så att det är bra att vi har det egna händer nu. Toronto har hittills inte bjudit på de framgångar Tre Kronor hade räknat med. Nu måste det ändras. Nu har vi ju en chans, vi får bara inte missa den. Det sa vi i och för sig i den filmmatchen också, men nu är det ju trots allt sista tåget som går. Vad det gäller att hoppa med det. Tror du inte att Tjeckoslovakien står på samma perrong? Jo, det gör de säkert, men det gäller ju att vara först på bara, som sagt. Va? Nu är det bara att vinna eller försvinna helt enkelt. Hittills har Tre Kronor saknat framgång i powerplay, men idag ska bland annat den här mannen ändra på det. Vi har mött lag som har stressat oss otroligt mycket och vi kanske måste göra lite enklare saker. Kanske inte försöka slå de här svåra passerna och försöka göra de enkla sakerna och lägga pucken på mål och försöka slå in returerna. Det är väl på en sån här liten ring så är det ju det man ska göra egentligen. Men vi har haft lite problem, men det är några matcher kvar här i turneringen ännu, så att vi får vända på det. Och lyckas vi besegra Tjeckoslovakien ikväll väntar Kanada i semifinal. En uppgift som inte stör Sveriges coach. Vi måste enbart nu se fram emot matchen vi har emot Tjeckoslovakien. Det är den som gäller. Jag menar, får vi stryk den, då åker vi hem dagen efter. Va? Det är vad vi har att välja på. Vinna den matchen och vara kvar. Och då kvittar det vilka vi får möta i semifinal. För att då tror jag att vi kan få ett riktigt lyft. Va? Då behöver man inte och diskutera om osäkerhet ute på plan eller självförtroende, utan då är det medvind, så att säga. Optimismen trots allt. Och det är det som har gjort Sverige unikt. Längst nerifrån, ingen check upptäckte, han hade åkt och slickat sargen på vänsterkanten. Och som tur var så hittade Sundin honom med vänsterögat där, så han kunde slänga över pucken rakt över. En härlig passning in där. Till Rundqvist som är kall mot Hasek och lyfter upp den där han ska lyfta upp den. Och det är en utomordentlig start för Sverige i matchen. Efter 7-10 alltså Sverige-Tjeckoslovakien 1-0. Och just nu Sverige i slutspel, men det är ju några minuter kvar. Här ser vi vad det här målet betyder. Ja, det lättar lite i svensk hjärtat det här. Men jag skulle gärna vilja sett Konnik här när han hade sista chansen att Tommy räddar också. Ja, kanske vi ser strax här. Där har vi alltså det svenska målet. 1-0, det enda som har gjort. Man gris. Här ser vi lite bilder från uppvärmningen. Men Semlitska på högerkanten är offside, tycker jag. Håller inne fint här igen och så träffar han inte, och det ska vi kanske vara glada och tacksamma för. Och där är Söderström. Ja, det är en liten fighter. Ja, vi ser inte det. Och så håller du på att bli Hager. Jag gör det nog väldigt fint att Thomas Jerenik från Bodojevic som ska spela för HPK i Finland eventuellt den här säsongen. Söderström är med och rafsar åt sig pucken där. Fortfarande 1-0 för Sverige. Får inte en riktig lyftning där i backhandläget. Peter Andersson, backparten till Källor, och ser till att han reder upp det där misstaget. Så att det blir upp till genom tre svenskar. Ja. Titta, han lägger ut vänsterbenet här. Så är det där. För att ta bort Källors rapp. Ja. Här, han lägger han ut sitt vänsterben bara för att hindra Källor att komma åt pucken. Ja, ser man där. På, ja. Ja. Och så Söderström snabba ledning där. Ner i spagat. Ja. Underbar ishockey. Vackert. Fortfarande 1-0 för Sverige. Och här ser vi skottet sig efteråt på släget där Tommy tar också. Ja. Och alla offrar sig, alla kastar sig ner för att blockera pucken idag. Och det är återigen... Tillsammans med Uffe Samuelsson som ju fick en skada av Erik Lindros i matchen mot Kanada. Och hur är det med dig till att börja med? Ja, det känns väl ingen vidare just nu. Det är ganska stelt nu efter ett par dagar. Men det kommer ta ett par, tre veckor. Känner jag nog bra. Skulle du vilja vara med ute? Ja, det kliar nu. Vet du. Det var speciellt bra laddning innan den här matchen innan, så det kändes skönt att vara i omklädningsrummet. Ja, vad kan du göra då som är skadad för att peppa killarna? För du verkar ha lyckats. Springer runt där och sparkar dem lite på benskydden och hjälper till om det behövs någonting i omklädningsrummet. Men vi hade ett möte igår kväll med,
med bara spelarna, så att vi bestämde oss redan igår kväll för att vi skulle ge järnet till den här matchen. Vi är ju vana vid seriespel. Här är det vinna eller försvinna. Passar det vår mentalitet? Ja, jag tror att det kan man nog ställa in sig på. Alla vet ju vad den här matchen betyder ikväll. Antingen så vinner vi också, packar vi väskorna som du sa efter matchen. Då, så att, det är ingen som vill göra, så att det är skönt att se att grabbarna är på gång. Sen verkar ju Tommy Söderström ha fått en jättebra öppning på matchen. Vad tror du det betyder? Ja, Tommy har ju haft ett fantastiskt träningsläge hela tiden här, så att han har varit otroligt bra. Och sen klart, alla får förtroende igen när han gör sådana räddningar som han gör. Så att det är sånt som behövs om man ska gå vidare i turneringar. Vinner ni Stanley Cup i år igen, Bart? Ja, jag vet inte. Vi har 11 spelare just nu som inte har kommit dit för de inte har skrivit kontrakt. Så det, kan vi lösa de problemen, då har vi en bra chans i alla fall. Lycka till nu. Ja, tack så mycket. Okej. Jag är Sofie Samuelsson och vi är snart tillbaka härifrån. Det här kommer att bli trevligt, tror jag. Lita på det. Nu tar vi en kort timeout. På stor rink ska väl tilläggas. För när vi kommer till de små rinkarnas kontinent räknas inte de gamla meriterna. Man kan tala om en kulturkrock mellan europeisk hockey och den professionella affärsverksamheten i Kanada. Här är ishockey business. Vår hockey bygger på ideella insatser av tusentals frivilliga. I Europa regerar vi, men på de små rinkarna har USA och Kanada en enorm fördel. Ja, det är klart att det är en fördel. Men å andra sidan, vi spelar ju VM mest i Europa på stora. Det måste ju vara hav för Kanada och USA när de kommer över, va? Så varför kan inte de få ha en fördel när det gäller Kanada Cup? Jag tycker inte det är någonting att gnälla om. Vi visste ju om förutsättningarna. Omkring 100 svenskar har spelat i NHL och de kan kulturen här. Och en av våra NHL-hjältar har en idé om hur man ska kunna få de två kulturerna att mötas. Vi bygger oftast på världsmästerskapen. Det är stora saker för oss. Och de spelas ju alltid på stor ring, så att om man tänker på att man ska försöka minska ner planerna för att kanske få en mer intensivare spel än där i Sverige, så okej, men då måste ju hela Europa göra det. Det kan bli så om 10 år att det är små rinkar över hela världen. Jag tycker att jag tycker själv personligen att det är mycket roligare hockey här över för publiken, och det blir mer intresserad, mer målchanser. Så att om man vill ha folk liksom till matcherna, så tror jag att det faktiskt vore bra att göra. Små rinkar på vår sida av Atlanten, kan det vara något det? Ja, de flesta spelarna vi har pratat med är positiva. Skulle du föredra att vi i Sverige byggde om rinkarna till små rinkar? Ja, absolut. Det tror jag publiken skulle uppskatta också. Och även folk som tittar runt omkring. Det är mycket roligare hockey, intensivare, snabbare. Men det blir ett annat spel? Ja, det blir det. Det blir kanske inte sådär jätteskönt för ögat att se som det är nu. Men jag tror ändå att folk vill se det här kampmomentet mer än vad de vill se en snygg passning kanske. Små rinkar i Europa. Otänkbart för många. Men från officiellt håll finns ett visst intresse. Personligen så tycker jag väl att det skulle vara rätt roligt att prova, det tycker jag nog. Men sen har vi ju en annan kultur i Europa överhuvudtaget när det gäller ishockey och på det sättet vi spelar där. Och fortfarande tror jag nog kanske att vi inte är riktigt mogna för det. Men tankarna finns i alla fall och diskussioner har förts om hur man ska göra i en framtid. Och kanske är det sån här hockey vi får se i Europa om några år. Är Finland en stor sensation? Definitivt. Jag tror att de flesta hade trott att Finland och Tjeckoslovakien skulle vara de som belade av platserna 6, 5 och 6. Han pustar och frustar. Ja. Hälsningar till Finspång, heja Sverige. Kastaxpass. Kastaxpassning in snabbt till Reichel och det 1 efter 3:26. Men det är ändå Schläger där som återigen visar att man kan hålla inne skott och lura backarna enkelt. Gå runt sig själv och sen hittar han Kastax. Titta här, vad fint. Går man runt på backen istället. Går runt där, det där är ju mycket, mycket skickligt gjort. Får han in den här pucken som Kastax får tag i till slut och hittar Reichel, så det bara smäller det. Ja. Det där är alldeles utomordentligt tjeckoslovakiskt spel. Och Börje får inte bort pucken riktigt där. I läget före där. 26an Reichel utjämnar till
1-1 efter 3-26. Sveriges nya storbollvakt. Och vi kommer ihåg situationen i matchen mot Kamp. Peter Söderström tror jag är totalt skymd. Goda som skjuter från mållinjen och den tar på... Jag misstar mig väl inte om jag säger Kjell Samuelsson redan innan jag ser reprisen. Goda trean gör i alla fall målet. Så här Tekor går upp. Där. Godars som skjuter där och pucken tar på, nej, den studsar till bara. Den tar på långa källesknän. Gör den det verkligen? Ja, det ska se igen här då. Först Pivonka som tar teckningen, sen Godars skjuter och där ser vi studsar ner på. Ja, och ställer Söderström helt och hållet. Ja. Det är Johansson 2-2. Det gick bra med honom också. 16.53 efter blott 4 sekunders utvisning. Mycket gult och mycket blått just nu och 2-2. Ja, vi har sannolikt inte utnyttjat de andra tillfällen i powerplay, men här tog det som sagt bara 4 sekunder. Ett bra Mikael iskott. Lindström spelare och så Kalle direkt. Vi ser den styr lite på den tjeckiska klubban där. Och därför går den mellan benen på Hasek tror jag. Ja. Vad är det för back som är med och hjälper till där? Och såg du det? Var det Kose där? Det var Mosils klubban det tar på. Ja, Mosil. Kalle Johansson från Washington som kom med som sensation i VM-laget i våras och var väldigt bra. Förte Sverige fram till 2-2. 24 år gammal, han gör sin 20:e landskamp för kvällen, den är Kalle Johansson. Västra Frölunda en gång i tiden, va? Björklöven dessutom. Björklöven var det också, ja just det. Här då, där borde det brytas högt och så Lidström skjuter igen. Ja, det är farligt, det är tungt skott. Och där är Sandström och det är snubblande nära på nytt mål. Men Hasek är med och kryper ihop där. Sverige eldat av framgången. Jag gillar när de slänger i ett lätt. Rimligt härskap! En fantastisk ishockeytalang! Och han ger Sverige ledningen med 3-2. Vilket mål! Det behövdes bara byta ut Dahlén och Eslund alltså som var till skillnad. Det var inte undra. 18.27 in i den tredje perioden. Sverige går från 1-2 till 3-2. Och det är Mats Sundin. Och vem annan än Mats Sundin kan göra det här målet, Håkan? Vi ser där, Hasek är alltså nere i spagat. Men Sundin är så lång och så han får ut pucken. Ja, är det 1,5–2 meter på vänstersidan här? Ett mästerligt mål av förre djurgårdaren, numera Quebec-spelaren Mats Sundin, som var svensk hjälte med stort H i ishockey-VM i Åbo i våras. Segermålet mot Sovjet kommer vi aldrig att glömma. Nej, guldfingrar från Evensson är fram igen. Bara att byta ut Sundin och Sandström mot varandra så säga, gav omedelbart utdelning med 2 snabba mål. Ja, då ska vi kalla det för skicklig coaching av Evensson. Det tycker jag. Varit med om de senaste 2 veckorna. Kanada Cup-äventyret började i pingvinriket i Pittsburgh. Det var varmt och fuktigt bland skyskraporna. Trots bra tändning räckte det inte mot USA, förlust med 3-6. Och resan gick vidare till Montreal. I Canadiens omklädningsrum bytte Mats Näslund om under 8 år. Klassisk miljö i Forum.